Elias, du fick komma in från start igår mot Falkenberg. Hur kändes det? Jo, det kändes bra. En tuff match och bra match för att göra en startmatch. Liksom. Så det kändes bra faktiskt. Fast det var lite länge sedan. Var det något annorlunda du kände att det tog lite lång tid att komma in i matchen eller så? Nej, det kändes bra direkt från början faktiskt. Och, det var första matchen från start på centralt mittfält. Det kändes bra och jag fick visa att jag klarade av det. Så det känns riktigt bra. Hur ser du på er prestation i den matchen? Ja, så jag tycker vi spelar bra, tycker jag. Men det är väl det sista som fattas. Och sen i defensiven är vi lite mesa. De vinner fler dueller än vad vi gör och... Det är väl lite det som bäddar för vårt offensiva spel också kanske. Men som sagt, offensivt tycker jag vi spelar bra och vi kommer till något vasst läge. Men det är bara målet som fattas. Det såg ut som att ni var väldigt bra i inledningen av matchen men blev lite störda av deras fasta situationer. Känner du likadant? Ja, alltså de var ju farliga fasta men... Men sen, vi hade en bra inledning och sen när de gör sitt första mål så går vi ner oss lite. Men sen så tycker jag vi försöker så till slut blir det bättre. Vad pratar ni om i halvtid när ni ligger under med 1-0? Nej, men vi ska upp med, vi gör det bra liksom, men vi ska upp med några snäpp till. Passningstempot och rörelsen där framme och ja... Försöka vara lite aggressivare i defensiven också. Hur kändes det för egen del på det centrala mittfältet? Det var lite hårdare närkamper. Ja, det är ju lite hårdare än vad jag har spelat med landslaget, lite sånt. Men jag tyckte jag klarade av det hyfsat bra i alla fall. Och jag kände att jag klarade av det. Så ja, det kändes helt okej faktiskt. Hur laddar ni om nu inför sista hemmamatchen mot IFK Göteborg efter en förlust här nu, fast ni haft ett bra form innan uppehållet? Ja. Nej, men vi får ju kolla på matchen och se vad vi gjorde bra och lite mindre bra och ja, försöka göra det ännu bättre nu tills måndag mot IFK och sen ser vi fram emot den matchen liksom.